Energy in the morning med Micke, Alex och positiva Fredrik. Vardagar 6-10 på Sveriges hitstation nummer 1. Positiva Fredriks fredagslista. Så har det låtit under säsongens gång. Där kom applåden också, vad trevligt. 8:15 är klockan. Fredagslistan som varje fredag listar tre saker som förtjänar att bli listade helt enkelt. Och så här i semestertider så har det semestertema. Ja, just tre saker som är skönt med att det blir semester nu. Fredrik har ju faktiskt Hawaii-skjorta på sig. Han har det. Tre saker som ska bli skönt nu när det är semester. Nummer 3. Den är kort och koncis den här listan, kan jag säga bara. Säg nummer 3 igen. Nummer 3. Ingen väckarklocka. Oh. Ja. Ja. Nummer 2. Jag slipper er. Nej, men jag var ju där. Ja. Jag var dålig. Okej, etta på listan över saker som ska bli skönt när det är semester. Nummer 1. Ni slipper mig. Ja, ja, det är bra. Positiva Fredriks fredagslista. Vill du höra mer av Energy in the Morning? Lyssna på 105,1 i Stockholm, 105,2 i Malmö och 105,3 i Göteborg. Eller på www.energy.se.